Hej, Joel heter jag, trädgårdsmästare på plantagen. Här står jag i ett hav av en av mina absoluta favoritväxter, porslinsblomman. Tittar man på porslinsblomman kan man nästan se hur lättskött den är. Tjocka, läderartade blad brukar tyda på att växten är otroligt lättskött. Det stämmer även i det här fallet. Porslinsblomman finns i en mängd olika varianter. Här har vi en Hoya kompakta. Den har fått sitt namn på grund av sina kompakta, små, lite skrynkliga blad. Att tänka på när du ska plantera om din porslinsblomma är att den vill stå i en trång kruka. Tar man den här till exempel, en stor australiensisk porslinsblomma, så vill man kanske ha den i en snygg, lite sliten lerkruka. Det här är ungefär som man ska tänka. Inte mycket större kruka att plantera om i än den krukan som växten är odlad i. Har du fler frågor om porslinsblommor eller vill du veta mer, kontakta oss på Facebook.